Tjena grabbar, tjejer, män, kvinnor, tjockisar, smalisar i alla storlekar. Vi är syster, vi tänkte snacka om vår nya skiva som heter Stand Up For What Car. Först och främst den här grabben med den här plattan. The Sweet. Sen är det väl så att den här skivan är mer genomarbetad. Det känns som alltså, alla, på alla plan nästan. Liksom. Det är liksom, fan vi har ju skrivit på plattan i 2 pass. Jag har jobbat där mer ur oss. Men vi la väl lite mer tid på just låtskrivandet och utvecklade det. Vi testade lite co-rides och grejer också för att få det bättre helt enkelt. Utveckla det hela. Vi har gått in i studion med 10 låtar, spelat in 10 låtar i princip tidigare gånger. Nu hade vi väl upp mot en 15-20 låtar som vi bantade ner och fick till slut med 11 på plattan, så att vi har kunnat sålla på ett helt annat sätt. Det har vi aldrig testat tidigare. På ett sätt är alltid när man skriver ny musik och börjar jobba på en platta så vill man ju få ut det så fort som möjligt. Liksom, för att man vill ju visa hur bra det blir, men den här gången så var ju liksom, klart man alltid har stress, men det har inte varit lika stressat i och med att vi har tagit den tiden som det behövs. Vi låste in oss i en stuga ute på landet egentligen och började med idéerna vi hade då. Som vissa av de grejerna fastnade ju faktiskt och kom med på den här plattan. Ja, det är typ ganska mycket jobb. 2 låtar i alla fall. Det är en annan typ av självsäkerhet på den här skivan i låtskrivandet och alltså, inte man censurerar inte sig själv. Nej. Vi har vågat ta nya steg liksom, framåt. Det är ganska bred skiva också. Det är liksom både snabba låtar, lugnare låtar, tyngre, långsamma låtar. Det är blivit jävligt bred. Mycket olika, inte musikstilar på något sätt, men lite så. Men det låter ändå sister allting. Så det är någonting vi har strävat efter att kunna ta ut svängarna på så sätt.